Efter en stark höst är Investor i kapp index, men den 14-åriga sviten av överavkastning är hotad för Wallenbergarnas investmentbolag. Det med 1,5 månad kvar av börsåret. Småspararfavoriten Investor har inte haft ett lika framgångsrikt år som tidigare. Vad beror det på? Dels har ju Atlas Copco haft en lite sämre utveckling. Och sen har det varit en del valutamotvind för Patricia Industrier, en del tulloro. Och sen har man ju varit lite försiktigare med värderingen i Patricia när man har jämfört Patricias värdering med peers då. Det har ju varit mycket aktieköp i Ericsson. Hur påverkar det? Det är ett led i Investors strategi att de investerar i befintliga portföljbolag då. Så att de har gjort 2 bra köp i Ericsson under året där som har varit vältajmade. Är det viktigt för Investor att behålla styrelseposten i Astra? Ja, det tror jag att det är. Investor är ju aktiva ägare och de vill ju vara med i styrelsen i sina portföljbolag. Så att, och på så sätt får de också en bra inblick i hälsovårdssektorn genom att sitta i styrelsen i Astra. Så det skulle jag vilja säga att det är. Hur ska Investor behålla posten som börsens största aktieägare? De har ju fortsätta med den strategi som man har, som har varit väldigt framgångsrik. Att utveckla de bolagen som de är ägare i, både de noterade och onoterade. Vad ser du för potential i deras onoterade portfölj? Alltså långsiktigt så ser jag en bra potential. De har ju varit väldigt duktiga att hitta intressanta, spännande kvalitetsbolag, tillväxtbolag. Så att långsiktigt så ser jag en bra potential för Investors onoterade innehav. Tror du att Investor kommer slå index i år? Det är väl tveksamt. Nu har de ju återhämtat sig lite så att det är möjligt. Jag tänker att det finns ju många andra bolag som jag tycker är väldigt lågt värderade som borde ta revansch på börsen. Så att i så fall skulle jag gissa att andra bolag kanske kan gå lite bättre. Så då svarar jag nej där då. Vad har de för utmaningar framöver? Det fortsätta att hitta bra förvärv, att hitta bra bolag. De vill investera i högkvalitativa tillväxtbolag. Och de fina bolagen kanske är lite dyrare att investera i. Så att det är en utmaning att hitta bra bolag. Och sen har de ju 2 bolag som inte går så bra. Det är ju Electrolux och Husqvarna. Mera mot konsumentsektorn. Så det är utmaningar att vända de 2 bolagen. Vad tror du att de behöver göra för att vända de bolagen? Jag vet faktiskt inte. Det är en svår marknad. Det är tuff konkurrens för båda bolagen. Så att den frågan har jag faktiskt inget svar på. Vad tror du att Investor kommer investera i 2026? Jag tror att man kommer fortsätta att investera som man har gjort tidigare i sina portföljbolag. Och även tilläggsinvesteringar i Patricia Industrier.